Försök nummer två. Hej min älskade familj. Nej men gud. Varför skäller hon på mig? Välkomna allesammans till en ny vlogg. Jag hoppas att ni mår bra idag. Jag har vaknat upp här i stugan på ett strålande humör. Det är helt okej väder, men det ska börja regna senare idag, så att jag passar på att vara ute lite grann nu här på förmiddagen. Och det passar också väldigt bra för att jag och Anders, vi är ju storslagna planer för den här trädgården som ni vet. Bland annat så håller vi ju på nu att bygga en terrass som ni kanske har sett ifall ni följer mig på Instagram story. De kommer göra klart terrassen nästa vecka tror jag. Så förhoppningen är att de ska hinna klart nästa vecka. Och den här blir stor. Ni ser här att de har gjort såna här stolpar. Och det är då på de här stolparna som terrassen kommer att byggas, så att ni förstår hur stor den blir. Tänk ifall du skulle stå på ena sidan av terrassen och jag står på andra sidan. Hej! Och jag har idag tänkt att vi tillsammans ska inreda den här terrassen. Inte fysiskt eftersom att vi har ju inte någon terrass ännu, utan imaginärt. För att idag så vill jag klicka hem alla möbler. Jag har ju tänkt att vi ska ha ett spabad som står här borta, men vi behöver ju sen en matplats. Vi vill jättegärna ha ett utekök. Var ska det stå någonstans? Vi vill ha grill. Var ska den vara? Solsängar har vi tänkt, två stycken där vi kan ligga och sola. Var ska de stå någonstans? En liten loungegrupp kanske. Eftersom att den är så stor terrassen så får vi plats med mycket. Och gärna ett stort parasoll så man kan sitta i skuggan. Men inte bara nog med det. Vi behöver ju också lägga om vår grusgång. För att vi har ju en grusstig som leder upp till huset. Och den gamla grusstigen, den går ju nu där terrassen kommer vara. Så vi kommer behöva bredda grusgången så att man fortfarande kan gå på grus in genom den terrassen. För så vill vi gärna ha. Så vi behöver planera vart den ska gå. Ska gräset och grusstigen bara mötas så här? Eller ska vi ha någon slags avskiljare här emellan? Vi behöver planera vart mitt orangeri ska stå. Och här ligger vår friggebod. Eller redskapsbod som vi har tänkt ska stå där uppe bredvid vår kompost. Sen har vi ju bryggor också. Såna här bryggor som man lägger i på sommaren och så tar man upp dem på hösten eller vintern. Vart ska vi lägga dem någonstans? Ska de vara där borta vid den vassen? Ska de vara mitt på eller ska de vara mer åt det här hållet? Vi har ju dessutom planerat att vi ska köpa en bastu. Anders har ett önskemål om att ha bärbuskar. Jag är också väldigt, väldigt sugen på att ha en köksträdgård. Typ som en stor pallkrage där jag bara odlar basilika och timjan. Och ni vet sådana här örter som man använder till matlagning. Det är en dröm jag alltid haft. Att man bara kan gå ut i trädgården och klippa av lite gräslök och blanda ner i sås. Alltså gud vad lyxigt. En sak som jag och Anders har pratat om ända sedan vi köpte den här stugan är dessutom att vi skulle vilja ha en plats för en öppen eld. Där man kan hänga på typ vintern eller hösten och sitta och grilla korv eller bara typ njuta utav att ha en eld framför sig, för att man grill kanske inte ha en öppen eld i en grill liksom. Som ni hör så har vi väldigt ambitiösa planer för vår trädgård, men vi är också realistiska och inser att vi kommer bara göra kanske 20% av det som vi har planerat i år, för att pengar finns inte till resten. Men en stor del utav det roliga för mig åtminstone är just det här med att planera och visualisera och drömma oss framför sig. Var ska jag ha den där, var ska jag ha den busken och sånt där. Och ska jag erkänna att jag tror att jag har blivit inspirerad utav Animal Crossing också, som den här videon är i samarbete med. Animal Crossing New Horizons är ett spel från Nintendo som jag typ trodde att jag var först med att upptäcka och spela innan jag insåg att men hälften av er som följer mig spelar ju redan det här. Och jag förstår verkligen varför, för att det här spelet är så kul. Det här spelet går ut på att man tilldelas en ö som man döper. Sen får man göra precis vad man vill med den ön. Man kan bygga hus, man kan bygga museum, man kan bygga saker, verktyg, man kan plocka blommor, man kan plantera buskar, rabatter, man kan fiska, man kan plantera kokosnötter, man kan äta kokosnötter, man kan ligga och chilla, man kan ta flyget därifrån och besöka andras öar, man kan bjuda in kompisar till sina öar. Du kan fullfölja en massa uppdrag, du kan sälja saker och tjäna pengar, du kan donera fjärilar till museet. Alltså det finns så mycket saker att göra och det här spelet förändras hela tiden. Så de sakerna som finns att köpa i butiken på måndagen fanns inte på söndagen. Och vädret förändras hela tiden och det kommer besökare till din ö som erbjuder saker eller som ger dig uppgifter. Alltså det finns hur mycket som helst att göra, men samtidigt så är det så prestationslöst för att du kan inte förlora. Du kan inte vinna, utan det här är ett spel som du bara spelar
och njuter av. Och jag tror att den delen som jag tycker är roligast, det är just det här när man ska planera vart man ska ha sitt hus, var ska jag ha museet, hur ska min trädgård se ut, ska jag ha en fågel? Åh, vet du, fågelholk, det måste jag köpa. Alltså i verkliga livet så har jag tänkt att jag ska köpa fågelholkar som jag kan ha här. Men jag har det också på ön. Och nu i alla fall så tänkte jag ge er en liten island tour. Så att ni får se hur jag har det på min ö. Välkomna till min ö som jag har döpt till Tetsi. Först och främst, ser ni vilken söt liten outfit jag har på mig? Jag vet att det är en påskoutfit, men den har varit så gullig så jag har liksom inte velat byta sedan i påskas. Och här nere ser ni en liten överblick, en liten karta över min ö. Det här blå är då vattendrag och den röda pricken, det är där jag står just nu. Och där jag står just nu, det är mitt hem. Det här är mitt lilla hus som jag har inrett med världens finaste tapeter. Jag ska visa er sen. Och så har jag en liten fågelholk. Jag har planterat massa palmer så att jag kan plocka kokosnötter som jag kan äta och sälja. Här borta har jag en liten biodling, lägereld, en liten grill, min arbetsbänk så jag kan bygga grejer. Och det här är jag väldigt stolt över. Det här är nämligen en liten plats för avkoppling och meditation. Det här är min påskträdgård. Det här är en dagbänk. Heter dag, nej, dagbädd. Här är en lampa. Det här kan man ligga och vila på. Och här är en liten picknick. Och så kan man bara bjuda hit sina kompisar och umgås och ligga och vila och sånt. Här är en nybyggd affär. Den är inte så himla tjusig. Jag tror att de kommer fortsätta att bygga på den. Och här borta ser ni att jag har planterat så mycket fina blommor. De har jag hämtat från andra öar. Och gjort fint. Min tanke är att jag ska rama in hela. Oj, nu var det väldigt viktigt tydligen att Flo här måste prata med mig. Alltså ni måste höra, de är så gulliga. Här borta till vänster så har jag byggt hus till mina vänner. Jag har inte inrett mina kompisars hus, men däremot så har jag planterat lite blommor utanför. Här inne bor Back. Vi kan kolla ifall Back är hemma. Så kan du få träffa Back också. Ja, titta här. Hej Back. Det jag tänkte visa er nu är vårt museum som jag är väldigt stolt över. Jag ska visa er insidan lite senare. Det här ser inte så mycket ut för världen för att det ser ju ganska litet ut. Men det här är stort, kan jag lova er. Resten utav ön är ganska orörd faktiskt. Jag har mest flyttat på lite träd. På vissa områden så har jag skövlat all skog. Men så har jag planterat de träden på andra platser. Kolla, där är en fisk i vattnet. Det var min lilla ö. Alltså det vore så himla kul ifall jag kunde se hur ni har byggt upp era öar. Och hur långt ni har kommit i spelet också. För jag vet att det är många som har kommit ännu längre än vad jag har gjort. Även fast jag spelar i stort sett varje dag. Hur som helst, vi kommer spela lite mer senare. Och då tror jag att jag kommer koppla upp mig på tvn och spela där ikväll. Nu har jag i alla fall satt upp min mobil här på ett stativ som hänger på min dator. För att jag ska bli intervjuad på Instagram live utav en PR-byrå. Angående Indie Beauty och vårat hårvårdssläpp. Det är nämligen pressvecka i Stockholm så därför gör PR-byråerna en massa pressaktiviteter. Och den här intervjun, den börjar om 6 minuter. Åh, jag blir alltid så nervös när det är live. Nej, nu skickade de inbjudan. Fan, okej, nu kör vi. Hejsan! Hej! Det är jättebra tack, jag är ute i min stuga, ute på landet, så jag sitter i flit. Nu är det ett par timmar senare och det har blivit så dåligt väder. Det spöregnar ute, men det gör inte så himla mycket utan vi har tänt lite ljus här inne och sitter och jobbar på våra datorer, så det är mysigt ändå. Och jag har precis käkat lite ärtor som ni såg, jag har ju fortfarande mitt problem med magen, så jag äter ärtor 15 gånger om dagen. Men jag tror idag att jag ska testa mig på att göra smoothie bowl också. Men nu är planen att jag ska sitta och jobba en stund och sen så tror jag att jag ska ta och planera trädgården. When we wake. Hear the birds and see the sun. Side by side. Nu har jag gjort en karta över vår trädgård. Det här är precis som i Animal Crossing, fast det ser mycket, mycket bättre ut i spelet. Men hela den här fyrkanten är då vår trädgård. Här ser ni gränsen mellan gräs och vatten. Så tänker jag att allting här är egentligen blått, för det här är vatten. De här små molnen, det är träd. Och de här fyrkanterna, det är stumpar. De här stjärnorna, det är granar. Här ser ni att huset är.
Och vi har en trappa upp så och vi har en trappa från sidan. Här ser ni små, små prickar som är själva grusstigen. Så här kommer man in på vår tomt och så upp till huset. Här brukar vi ställa våra bilar. Vår lilla kompost där uppe. Och här har vi då allt som ska in. Och först och främst då har vi då friggeboden, eller den här redskapsboden som jag pratade om. Vi har planerat att den ska stå där uppe bredvid komposten på det sättet. Och sen Anders, kan inte du placera ut bastun? Här. Eller hur? Blir det inte det mysigt? För det är ju en sån här bastu. Jag kan lägga in en bild här på sidan. Det är en sån bastu som har panoramafönster som vi skulle vilja köpa. Så då kan man sitta och se ut här över vattnet. Hur härligt. Ja, eller hur? Det blir supermysigt. Men gud, jag kanske ska måla dit den här stora terrassen. Den går ut så. Mm. Se vad stor den blir. Så nu har jag suddat bort den gamla trappan som var här och den gamla trappan som var där. Så blir trappan, det jag tänkte att den ska sitta mitt på terrassen. Så den flyttas lite till vänster så. Och sen så har vi den nya trappan som man kommer upp. Just det, vi vill ju göra den sneva. Tanken är att trappan ska vara en sån här som man både kan gå upp från det här hållet. Men man också kan gå upp från det hållet. Bryggorna ligger ju här nu på sidan. Oh, vad tror du? Vill vi ha dem mitt? Det här någonstans. Där. För om vi tittar ut så här. Då blir det liksom inte att bryggan är där bort. Utan den blir lite rakt nedanför huset. Eller hur? Ja, men exakt. Sen har vi då växthuset. Och jag tänker mig att det ska vara ett sånt växthus som man går in på långsidan. Och det är ju snarare ett orangeri som vi tänker oss. Alltså det ska inte vara ett växthus med massa med pallkragar. Inte som Helene Torsgården har. Hon har jättefint också. Men jag tänker mer att jag vill ha ett växthus eller orangeri där man framförallt sitter och fikar. Ja, jag gillar fika. Jag kan lägga in lite härliga bilder här på fina växthus som jag gillar. Och jag skulle så gärna vilja ha ett som är vitt. Det hade varit så fint, men jag hittar inget vitt. Jag hittar bara svart, eller jag hittar ett vitt, men det kostar typ 70 000 och jag har inte det. Just det, den här vägen vet jag inte ifall ni har tänkt på, men det här är en väg som vår granne behöver ta för att komma till sin tomt. Så här, det är liksom inte en allmän väg rakt genom vår tomt, men det är en passage som måste existera. Ja, det är en passage, så att vi kan inte ha växthuset här. Fantastiskt. Ja, utan det får i så fall vara, alltså man vill ju inte ha det liksom kant i kant med terrassen, utan det får väl vara här typ. Ja, men den där känns ju jättebra för då har du utsikten också mot vattnet. Ja, och eldstaden. Och den är redan igång. Ja, egentligen hade jag velat ha den här. Där. Men det är ju fullt med träd då. Alltså det går inte att hugga ner alla de där träden. Ni ser ju hur många träd det är. Och det är svindyrt. Det blir för dyrt. Alltså då blir det enda vi kan göra i år. Så jag antar att vi får ställa... Jag vet inte om det blir samma grej att ha den där. Och här blir för nära. Det blir som att man äter. Vi har ju tänkt att vi ska anlägga sandstrand. Och det blir ju lite att man tar ut av sandstranden. Ja, de konkurrerar ju om utrymmet. Ja, och man vill ju hellre ha sandstrand än en eldstad. Vi kanske får avvakta med den så länge, Anders. Den här granen ska väck. Och sen, jag kan lägga in en bild så att ni ser hur jag har tänkt mig med den här köksträdgården utanför. Att den ska vara så... Och så, och så, och så är det grus här. Grus. Den nya grusgången. Den ska vara 2 meter bred, för det är så bred som den är idag. Mm. Och vi gillar den bredden. Ja. Och trappan kommer vara 140 centimeter lång. Ja, djup. Djup ut. Så 60 centimeter rakt fram så. Och sen, dit. Huset, nya terrassen, trappa ner här och här i grusgång. Jag har ju köpt fågelholkar också, jag hittade 2 stycken. Var ska de sitta någonstans? Och gud, man vill kunna se dem från vår terrass. Okej. Okay. Ett litet spabad har jag ju glömt på 17 gubbar. Det blir ju här. Vi ska ju inreda terrassen. Men jag vet ni, det är så himla tråkigt väder ute. Så jag tänker att vi planerar terrassen imorgon bitti. Alltså vilket jävla liv. Oj. Okej, nu ska jag testa att äta en smoothie bowl. Håll tummarna för att jag inte får ont i magen. Och sen ska jag spela Animal Crossing. Åh, jag älskar att spela så här i skymningen. Se
ni vad fint det är när det är så här rosa. För det är det här som är så coolt också. Att spelet anpassas efter verkligheten. Ni ser här nere står det 6:14. Och det är för att klockan är 5:15 på kvällen. Och det är den 4 maj. Och nu är det kväll här i spelet. För att det är kväll utomhus. Tidigare idag när jag visade er min ö, då regnade det ju i spelet. Och det var ju för att det också regnade i verkligheten. Eller vet ni, det hade inte börjat regna i verkligheten. Men det började ju bara någon timme senare. Men just nu så här på kvällen är min favorittidpunkt att spela. För att jag tycker att det är så fint när det är så här rosa. Nu ska jag in i den lilla affären och sälja av lite prylar som jag har i fickorna. Herregud vad det här är mysigt. Och jag tror inte ni förstår hur många panikattacker det här spelet har hjälpt mig att stoppa. För att jag har haft panikångest. Den har legat så nära typ varenda dag här de senaste veckorna. Och direkt jag känner att en attack är på väg, springer jag med mitt Nintendo och lägger mig i sängen och bara spelar. Och tvingar hjärnan att inte fokusera på någonting annat än att nu ska jag bygga ett litet hus här. Eller nu ska jag plantera massor med blommor här. Nu ska jag samla pengar så jag har råd att åka till en annan ö. Det här har hjälpt mig jättemycket på det sättet. Det är så avkopplande att sitta och spela. Kolla, nu sålde jag grejer och fick 7000 bells för det. Det är jättebra. Jag ska visa er till mitt favoritrum här inne på museet. Nämligen fjärilsrummet. Ser ni vad fint det är med... Just nu så sover fjärilarna. Ni ser kanske att det sitter några på blommorna. De sitter och sover annars. Men med den här fina fontänen i mitten, det är så himla fint. Vill ni se hur jag har det inne i huset förresten? Jag berättade ju att jag har väldigt, väldigt fina tapeter. Jag har det ganska spartanskt kan jag varna för. Jag har inte prioriterat att inreda för det är mycket roligare att hålla på med hela ön. Ni ser, jag har ju en liten tältsäng här bara. Jag har nu tänkt att jag ska prova mig på att åka till min kompis Örjan. Och Örjan är en verklig människa utav kött och blod. Alltså han är inte en låtsaskompis i spelet utan det här är en riktig människa. Jag har såna vänner också. Det här är så spännande för att jag har ju aldrig åkt till någon annans ö. Jag har ju bara åkt till låtsaskompisars öar. Men jag har aldrig besökt en riktig människas ö. Gud vad kul. Undrar hur han har det då. Undrar hur han har det då. Ja men hur han har planterat. Ja, nej men gud vad ambitiöst. Vänta, va? Nej gud, Örjan. Ser ni att det har blivit helt mörkt ute nu? Det är för att klockan är, ja nu är klockan 7:50. Oj vad länge jag har spelat redan. Alltså det går så fort. Men wow, kolla fontänen. Vänta, har han persikor? Peach, oh, kolla. Han har persikor. Och är det där apelsin? Kolla vad fin bro också. Oj, vad är det här? Sockervadd! Han har sockervadd! Men gud vad sjukt. Och här är en liten sån här gånghus. Jag kan kika. Kolla här i trädet. Det hänger pengar där. Vänta. Men gud. Men gud. Jag bara plockar pengar. Okej, nu kommer jag ha att göra hela kvällen här känner jag. Vet ni, det hade varit så himla kul ifall ni kunde hälsa på mig på min ö. Eftersom att jag vet att det är så många av er som spelar. Jag ska kolla hur, om jag bara kan dela ut min kod. Alltså koden för att komma till min ö så att ni kan lägga till mig. Om jag ska göra det, eller ifall man kanske inte ska dela med. Jag vet inte riktigt. Men jag kollar upp det och skriver här under videon. Så får ni jättegärna komma och hälsa på min lilla ö. Så kan vi prata och umgås där. Men hörni, nu tänker jag så här. Att jag fortsätter spela här nu resten av kvällen. Klockan är ju redan 7:45 och vi går och lägger oss himla tidigt. Så ses vi imorgon bitti och planerar hur vi ska göra här ute på terrassen. Och sen så har jag tänkt att jag ska odla lite grann. Alltså, det här har jag tagit över mitt liv. Så nu, ja, okej, vi ses imorgon. God morgon. Jag står här och försöker odla och grodda lite grann, men jag vet inte, det var inte lika kul som jag hade förväntat mig. Men det kanske inte är den här delen som är den roliga delen när det kommer till trädgårdsliv. Det kanske är när det börjar växa och hända lite mer. För att nu stoppar det ju bara ner bönor i jord. Och det var det. Hur som helst, nu har jag tänkt att vi ska ta oss ut här på terrassen. Anders, har du tid att få lämna? Ja. Så kan vi bestämma
skulle vi vilja ha beige dynor eller ska vi ha grå dynor? För att jag har hittat jättefina utemöbler som jag och Anders båda gillar, som är väldigt klassiska vita trämöbler. Ja, och det finns ljusbeige och det finns ljusgrå dynor. Så nu är frågan, vad 17 tar vi? Åh nej, nu blir det bråk. Nu har det kommit någon kanadagås här till svanens område. Okej, det som vi är 100% säkra på, det är ju att badet ska vara här. Yes, matplatsen då? Ja, vad tycker du? Alltså jag skulle föreslå att man har lite kanske här, för då har vi kvällssolen. Och sen har vi även morgonsolen ifall man vill checka frukost och sådär. Det är jättehärligt den här utsikten på morgonen. Ja. Och lunch också för den delen. Det här räcket ska vi ta bort. Men den här lilla väggen, den ska vara kvar, eller hur? Och jag tror att det blir lite tajt att ha loungegruppen här. Jag tror att det kommer kännas lite instängt där. Så jag tror nästan att det bästa är att ha två stycken solsängar som står lite snett här. Så kan man sola och så. Gud vad mysigt, tänk dig. Det vi är osäkra på är vart vi ska ha loungemöblerna. Vi tänker typ kanske en soffa och två fåtöljer och ett bord. Ska de då stå här? Så att man, och när man sitter i soffan så sitter man med ryggen mot husfasaden. Eller ska man ha de här som Anders är inne på? Jag vet inte, men det kanske man inte behöver bestämma heller. Utan man kanske bara kan klicka hem och så kan man laborera lite grann. För jag tror i alla fall att vi kommer på plats. Jag tänkte säga det, det är ju lätt när allting är på plats, kan vi bara flytta runt det. Ja, men det som jag tycker att vi ska bestämma, som har varit så himla svårt att se framför sig, det är det här med färg på dynorna. Just. Ljusgrå eller ljusbeige. Vad bra du blev till det. Tyckte du? Ja, men det var en jättebra lösning. Vårat tak, för det här huset, det är ju vårat tak. Men taket fortsätter ju ut en bit över. Ja. Den är ju ut över vår nuvarande terrass. Så det är därför jag ställde solstolarna, de står lite så här. Under taket där. Just det. Så huvudet är typ under taket så. Och här är matbord och stolar. Och så där tänkte jag mig. Men jag vet inte ifall vi ska ha fåtölj. Två fåtöljer och ett matbord. Eller ifall vi kanske ska ha någon hörnsoffa med divan. Eller man kan göra precis vad som helst. Det är sån här modul där nämligen som vi har tänkt oss. Att man kan göra som ett hörn. Eller ska man göra en rak med en liten divanbord. Eller så kan man kanske bara en fåtölj. Jag gillar verkligen den där lösningen. Grillen, uteköket och dynlåda. Jag tänker att den här dynlådan, den skulle man ju kunna ha här till vänster till exempel. Ja, det skulle man faktiskt. Den skulle få plats här stå. Och grillen, ja, men antingen att man står. Ja, jag vet inte. Ja, det här tror jag blir bra. Men ni får jättegärna lämna kommentar. För jag och Anders, vi pratade lite grann när jag hade stängt av kameran. Att vi kommer vänta med att beställa dynorna. Vi börjar med att beställa utemöblerna. Så kan får ni jättegärna vara med och lämna förslag om ni tycker att vi ska ha ljusbeige eller ljusgråa dynor här ute. Jag kom på att innan vi säger hej då för idag så måste jag visa er min nya outfit här i spel. Vi har satt uppe ganska länge igår och spelade för det var så kul när jag hade upptäckt Örjans ö. För då hittade jag på Örjans ö att han hade en klädbutik. Så jag köpte en ny outfit. Ser ni? Vilken fin! Testa Animal Crossing. Alltså det är så himla roligt. Jag älskar verkligen det spelet. Nu så ska jag faktiskt åka och träffa Elsa, lilla kaninen. Elsa har ju flyttat ifrån oss nu, men jag ska ändå ta henne till veterinären där hon ska chipmärkas bland annat. Så jag ska röra mig in mot stan igen. Tack snälla för att ni kollade på den här videon. Vi ses i nästa, som kommer senare i helgen. Puss och kram, hejdå!